Mediebiblioteket är där du hittar alla filer efter att ha lagt till dem. Här hittar du också ytterligare innehållsbaserade insticksprogram, som YouTube. Skapa en mapp genom att högerklicka här så ser du rätt knapp dyka upp. Om du har en helt ny mapp kan du enkelt klicka på ladda upp filer. När det redan finns en fil kan du ladda upp en till med hjälp av höger musknapp. Ett annat enkelt sätt att ladda upp filer är att använda drag-släpp-funktionen. När du har dessa filer kommer du kunna skapa dina egna bilder.